ta en bild på dig framför den. Ja. Jag tänkte att bara någon religiös minut, en massa. Han bara, it's like a swimming pool, mom. Jag bara, so they're just hot. Han bara, yes, mom. Yeah!
precis framför när jag ska ta den här videon och göra en sån fin video. Okej, jag kommer bli påkörd av Wall, men du blir påkörd.